tror att det är åkare nummer 502, William Selin, som har ledningen. När vi går in i första kurvan, men nu tror jag han tappar sin position där. William på andra i alla fall. Ivan Selin på första plats har vi Oskar Eriksson. Och på tredje plats Allan Ärling från Märsta. Kommer de in här i sista kurvan. In på sista rockan. Och det är väl, ska vi se, 278 Oskar Fredriksson som tar hem första platsen, följt av 502 William Selin, och sen har vi Allan Ärling